Välkommen till en sångstund med sånglärkorna och tonfiskarna i Norrbo församling. Vi börjar med att värma upp oss lite grann som vi brukar göra på onsdagarna här i Mariagården. Allra först så går vi på stället så vi kommer igång lite grann. Ta gärna med armarna och knäna också. Bra. Vi plockar äpplen högt upp. Med en hand i taget. Och nere på marken finns det fallfrukt. En gång till. Fint. Vi lyfter upp axlarna och andas in så här. Och så suckar vi och andas ut. En gång till. Andas in. Och andas ut. En sista gång. Vi rullar våra höfter. Så här. Först åt ena hållet. Och så byter vi. Andra hållet. Bra. Vi tar 10 små ljus som vi blåser ut ett i taget. Och fint. Vi gör det en gång till. Och då blåser vi ut ett stort ljus som avslutning. Från början. Och stora ljuset. En gång till. Och lite fortare. Är ni beredda? Och stora. Fint. Här har vi ett pekfinger och ett annat pekfinger. Nu ska vi varva och säga shh, shh, varannan gång. 1, 2, 3, 4. Nu går det dubbelt så fort. 1, 2, 3, 4. Toppen. Vi gör så här att vi gör oss riktigt skrynkliga i ansiktet. En ful grimas. Kom igen. Och så slappnar vi av. En gång till. Gör det jätteskrynklig. Och slappna av. Vad skönt det är att slappna av. Vi tuggar en karamell på ett M. Och då får ju käkarna jobba lite grann. Vi har en rullgardin här inne och den drar vi ner på ett O. Så här, vi tar tag i rullgardinens snöre och drar ner den mot marken. O. En gång till, uppifrån och ner. O. Men det är en tokig rullgardin för den rullar gärna upp igen och då låter det så här. På ett R. Nu provar vi att dra ner gullgardinen och så rullar den upp av sig själv förstås. 3 gånger gör vi det. Och
tokig rullgardin, eller hur? Nu får ni härma mig och sjunga på bara en enda ton, så här. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Fint. Nu ska jag gå över till pianot och då ska vi sjunga om göken som gal. Och då låter det så här. Jag visar en gång först. Och meningen är att ni ska svara som göken gör i skogen, ni vet. Så här. Göken går. Så sjunger ni. Och jag. Koko. Och ni. Och jag. Koko, koko, koko. Fint, vi sätter ihop allt det här. Först göken gal och sen gök, så hör vi honom i skogen. Först börjar jag. Göken gal. Koko. Koko, koko, koko. Och igen. Göken gal. Koko. Koko, koko, koko. Och nu går det lite fortare. Göken gal. Koko. Koko, koko, koko. Allra sista gången. Göken gal. Koko. Koko, koko, koko. Och vi brukar sjunga om trollen som trillar ner för trappan. Och då är det tre stycken troll och när de trillar så stampar vi med fötterna i marken. Man hör hur det låter. Den låter så här. Trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan. Där får ni hjälpa mig med trollen. Tre! Trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan. Trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan. Och trollen, trollen, vi rullar på R:en när vi sjunger om dem. Två, tre. Trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan. Trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan. Trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan. Och sista gången. Trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan, trollen trillar ner för trappan. Fint. Som avslutning på den här uppsjungningen så brukar vi sjunga en startsång. Hej, alla var roligt. Hej, alla var roligt. Stamp, stamp. Vad roligt att ni kunde komma idag. Hej, hej. Mors, mors. Kom, sjung nu med oss. Kom, sjung nu och kom loss. Och där viftar man på höfterna tre gånger. Vi sjunger hela sången tre gånger som vi brukar. Vad roligt att ni kunde komma idag.
Tack för den här uppvärmningsstunden tillsammans. Nu finns det flera sångspår som ni kan lyssna till och sjunga med i där hemifrån. Ha det riktigt bra tills vi ses.